Hej på er och välkomna till en ny video. Känner ni igen vart jag är? Jag är i Uppsala. Idag så åkte jag då upp hit till min bästa vän Ofelia och ska vara här till söndag. Jag har varit så taggad på det här och nu egentligen är jag här och det ska bli så mysigt att vara här. Ofelia har precis åkt till ett seminarium som hon har mellan 1 och 3. Så att jag är hemma här hos henne i 2 timmar själv. Which is fine. It's been a long journey. Jag gick upp verkligen 04:30 i morse. Vi var och köpte lunch och då köpte jag den här drickan. Så vi har ätit och jag tänker nu att jag ska typ fixa mig lite grann för att vakna. Jag är lite seg liksom och det hjälper ju liksom att sminka sig lite. Så jag tänker att jag ska göra det, starta upp den här vloggen. Jag ska visa er. By the way, alltså jag älskar den här outfiten. Här ser ni med byxorna. Det är från Big Book. Oh, nice. Ikväll så ska vi göra tacos. Och så ska jag, Ofelia och hennes kille Isak spela, eller vad säger man, göra det här. Som är murder mystery. Och jag har gjort det en gång innan, fast ett annat mord. Och det här mordet vi ska göra nu, för det jag gjorde sist var mordet på åken tror jag heter typ. Och det här är hotellmordet. Så att det kommer en sån här och då ska man liksom lösa ett mord. Och det här ska bli riktigt kul att göra ikväll. Imorgon så har vi planat att vi ska åka till Stockholm. Jag ska köpa en väska. Unna mig så här en liten julklapp i slutet av året. Jag ska köpa en väska från Sadigvalt här. Jag har kollat på den här i många månader nu och vill göra det. Alltså när jag köper väska, jag köper ju aldrig nya. Jag är ju sån, jag köper ju bara begagnat egentligen. Vintage. Så att jag har typ aldrig köpt en väska i butik. Så det ska bli väldigt kul. Jag velar lite mellan 2 storlekar på den här väskan. Det är Sunny-väskan. Jag vet liksom inte vilken storlek jag vill ha. Så därför vill jag väldigt gärna gå in i butik och kolla. Så att jag kan liksom prova dem på. Men nu ska jag i alla fall ta och fixa mig lite. Så hörs vi sen. Klockan är nu 2 och jag har fixat mig lite granna här. För att vakna till lite granna så. Jag måste sätta min mobil på laddning för den har verkligen alltså 20 stackars ynka procent. Det är julklappar här, de bruna är mina till Ofelia. Spännande. Hon har verkligen gjort. Kolla, hon har sett torkat apelsiner. Gud vad gulligt. Nej, nu ska jag bara vänta på att Ofelia kommer hem från skolan helt enkelt. Nu vill vi höra hur universitetet går. Sist du pratade så var det innan du började, för då var det mukbangen. Det var något, för det var ju innan du tittade, eller hur? Ja. Ja, och så snackade vi om det. Ja. Hur länge har du pluggat nu? Var det slutet av augusti? Ja. Och så vad blir det? Ja, typ 4 månader, inte riktigt. Ja. Vad tycker du so far? Det är trevligt. Är du nöjd över, vad säger man, utbildningen? Mitt val? Ja. Än så länge är jag mycket nöjd. Jag är inte 100% på att jag ska läsa liksom lärare sen. Utan kanske fortsätta läsa min filosofi, men jag vet inte riktigt. Kan man ändra det så liksom? Ja. Ja, vad nice. Ja, man kan ju välja till i princip vilka kurser man vill, liksom, som man är behörig till. Och typ, om jag vill läsa kanske en kandidat istället till att börja med, så kan man ju alltid läsa på lärarutbildningen sen liksom. Men alltså det är trevligt, filosofin är väldigt, än så länge är det väldigt lugnt. Ja. Ja, alltså du har ju det väldigt chill. Alltså, tycker du att det är lättare eller svårare vad du trodde att det skulle vara? Lättare. Gud vad nice. Ja. Alltså det är liksom, det är verkligen egentligen en utbildning på 100%. Ja. Så man ska ju egentligen, alltså de sa verkligen det första, de bara vi förväntar oss att ni pluggar 40 timmar i veckan. Du behöver ju inte det alltså. Nej, jag tror ingen behöver det, för att då behöver man inte hjälp. Nej, förlåt, jag är lite jävla. Men att jag kanske ligger, vi har kanske 3 schemalagda grejer i skolan i veckan. Och då är det 2 timmar, så kanske 6 timmar i skolan. Ja. Och sen kanske
Ja, inte ens lika mycket hemma. Det beror på, det är från vecka till vecka. Men kanske 10-15 timmar i veckan. Men det är ju asnice. Det är, alltså det är faktiskt, det är väldigt lagom. Ja, och du verkligen slayar ju alla dina grejer, alltså inlämningar och tentor och... Ska jag säga. Nu håller vi i alla fall på att göra tacos. Vi ska göra med vegofärs. Det blir spännande, det var jättelänge sedan jag åt det. Och Fere säger att det inte är någon skillnad. Så jag tror på henne. I believe in you. Är det du som ska göra löken eller? Ja. Du har ändå glasögon. Ja, det har jag faktiskt. Så att, annars kan jag säkert göra det, han har linser. Ja, ah, precis. Jag offrar er båda. Mm. Jag tänkte göra guacamole. Har du vitlök? Nej, gött. Alltså fy vad gott. Man behöver två feta klyftor. Ja, ja. Så när man gör guacamole, alltså det ska vara så mycket vitlök. Du gillar guacamole? Ja, alltså man ska stinka i käften. Ja, men jag vet. Alltså, senast vi åt tacos så verkligen lyckade jag dagen efter. Så alltså, hela dagen efter. Tjena! Nu kommer jag säkert skära fingrarna om det bara för att... Inte höra mot sig. Kolla här, min brännskada. Aj. Den brännskadan var faktiskt rätt brutal. Du verkligen alltså, såg det hända. Ja, alltså det var verkligen, vi facetimade häromdagen. Och så... Nej! Allt tappas på den här mattan. Ska man skölja på kameran? Vad var det du skulle göra? Du skulle ta ut någonting i ugnen. Ja. Och sen så nuddade hon med handen. Och så, alltså det var verkligen som att det bara smälte ja, bort. Ja, alltså det försvann. Det bara smälte. Det var brutalt. Här får du öppna då. Här är ju bevismaterial. Där har vi facit. Här har vi de misstänkta alltså, personerna. Mm. Men jag har tagit med bilderna. Ligger det där? Ta lite blod för dig. En novembermorgon 2002 hittades en man död i en hotellsäng på ett bortglömt men litet och fint 1920-talshotell längs en motorväg i utkanten av staden Munkabro. Mannen hade checkat in på hotellet i falskt namn. Ju mer man lär sig om fallet, desto fler konstigheter kommer fram. Polisen har inte lyckats identifiera någon mördare eller ens åtal. 112, vad var det inträffat? Jag ringer från Solboda Hotel. Jag precis upptäckte en liten skrupp på ett rum. I vilken kommun befinner du dig och hur är ditt namn? Gud vad skit, alltså det känns som riktigt. Lyssnar till människans existens. Det är sånt här folk tror vi gör på våra fullspel. Lite tänkarvin. Verkligen. Som de filosofer vi är. Exakt. Hur känner du med sig detektiven? Det känns bra. Är du nöjd? Ja, det var roligt. Men det var inte lika... Jag fick inte så tydligt svar som man kanske önskade då. Nej, det var svårt. Men vi hade rätt. Det är vi nöjda över. Mm-hmm. Första gången jag gjorde det här, ja, ett annat fall då, så hade vi fel. Så att jag är nöjd. Men det är ju så mycket grejer som man bara, aha! Som man får höra i facit, som man, alltså man tänker inte på det. För allting blir så rörigt och det är det de vill också ju. Att det ska vara svårt, liksom, att det kommer så mycket information överallt. Liksom, så att man glömmer vissa grejer och inte tänker på vissa grejer. Men det var ändå roligt. Ja. Och vi satte ju motivet. Ja, precis. Klockren faktiskt. Verkligen. Nu ska jag tydligen få julklappar. Ja. Den här är finast. Ja, den var alltså jättesöt inslagning. Men då ska jag köra varannan då. Mm. Är rättningen nu? Ja, nu. Oj, du är taggad till den här. Ja, jag sa det. Du, hör på, vänta nu. Nej. I got answers. Ja. Ja! Men gud! Det här ska jag verkligen blippa så de inte vet vad du sa. Så blir det... Åh! Men det är ju asbra, då kan vi ju planera i den här ju. Det där var thoughtful. I get answers. Nej, jag har inte så mycket answers. Du är den som har answers. Av någon av oss. Alltså bara... Det här var för att du pratade om att du behöver såna här men att du inte vill lägga pengar på det. Så nu har du a bunch.
Alltså det är verkligen så här, det kommer fram mer och mer snåliga jag bara. Jag måste säga, jag vill ha såna här men jag vill inte lägga pengar. Gud vad du är duktig på att tejpa. Alltså du har verkligen tejpat för alla öppningar. Gud vad jag har, jag tejpat så. Ja men nu hittade jag. Men du har tejpat bra, alltså det är imponerande bra tejpat. Ja. Har du massa där. Alltså verkligen, nu är jag så förberedd. Alltså det är verkligen, det är många. Ja verkligen. Men för typ såhär, hur många är det bara i en? Alltså, vad står det? Det står ju typ på 36 stycken, alltså nu alltså, 36, så det är liksom 3, 6, 9, 12. Ja, verkligen. Över 12 100. Så att nu, min akne har inte en chans. Jag kan inte räkna. 120. Och det, mina vänner, är bara för jag behöver gå gymnasiet. Det är såna, jag vill ha såna ju. För jag sa ju det. Det är såna. Ja. Den här är pissbra. Och sen såna här. För jag vill ha såna. För när man tvättar ansiktet så får man inte på kläderna. Det är så smidigt, jag använder den. Funkar de bra? Ja, det är jättenice. Gud vad nice. För annars rinner du vet inne. Också när jag borstar tänderna av någon anledning. När du borstar tänderna? Ja, alltså det bara rinner ner från den här eltandborsten. Jag vet inte vad jag gör fel. Nej, det är ju inte som det ska Gud, vara så. Gud vad bra. Tack så mycket. Det här är... Du klagar på att du har en dålig garderob. Och det här är en färg du gillar. Det är det jag säger. Det känns som att det här är något alldeles för stort nu. Nej. Sluta. Så du gullig. Är det typ från hennes en av de senaste typen, eller? Riva, kolla. Och så ser det coolt på baksidan. Alltså den är så... Alexei, the label. Alltså den är verkligen så fin. And here's the last one. Okay. I'm a bit nervous. Nej. Nu blir jag stressad. Nu blir jag stressad när du säger så. Nej, där borta. Oh my god! Men, gud vad fin! Alltså det här, alltså jag blir tårögd. Ser ni på det här? Så Ophelia har en ny hobby där hon har hållit på och pärlat. Alltså hon har en så fin linne. Och så har hon gjort en tröja för mig. Alltså du är så, alltså du är jätteduktig. Alltså det här ser liksom köpt ut. Alltså ser ni? 1989. Gud, Taylor Swift. Men alltså det, där är också så här, alltså mirror ball precis. I love New York. Welcome to New York. Och seagulls. Tack! Gud vad du är duktig. Ja. Nej, seriöst. Hon har verkligen hjälpt mig med tid på det här på skolan. Alltså typ bara men gud, jag har inte märkt någonting att du håller på med det. Nej, jag var väl alldeles lagom. Kolla så snyggt. Och märket där. Nu är det ny dag, det är lördag. Vi är här ute och traskar, vi är på väg till bussen. Vi har varit och köpt lite frulle. Och nu ska vi ta bussen in till Uppsala central. Där ska vi ta tåget till Göteborg. Nej, vi ska till Stockholm. Så det ska bli kul. Alltså det snöar en del. Alltså. Man får i ögonen. Man bara, Så det ska bli kul. Ska jag köpa den här väskan. Hoppas att, tänk värsta så har de den inte inne. Så blir det ett värsta antiklimax. Men går inte det att kolla lagerstatus? Jag vet inte. Men annars beställer jag. Bara, generellt vill jag bara veta vilken storlek. Så ska jag traska runt helt enkelt, det ska bli mysigt. Visa vad du har köpt här. Vi köpte ett ljus. Winter's Eve. Och
på rätt håll. Ja. En värmeborste. Gud vad nice. Se om man ska göra en unboxing nu då. Mm. Så på Åhléns köpte jag en ny Estrid rakhyvel, för min har gått sönder. Och innan, den skulle kosta 129. Och så hade jag en värdecheck, så jag fick den för 79. Så det var faktiskt asnice. Sen då till the big thing. Den här då. Bam, badam. Den är så fin. Kolla. Wow. Wow. Vågar jag dra av plastet eller? Ja. Så här, detta är XS-modellen. Jag kollade på den här eller Nano, men jag kom fram till att jag ville ha den här. För att jag ville ha en som är lite större än den här liksom. Så att då blev det bra med den, för att den Nano är typ mindre än den här väskan. Så kan man liksom få plats med vattenflaska och sånt här i och grejer. Och sen så kommer det ett band till då. Men jag har väl mest tänkt att alltså så här, hålla och ha den så här. Gud, så fin! Ah, jag är nöjd. Vilken julklapp! Tidig julklapp! Från dig till mig. Från mig till mig. Wow. Åh, så gott. Drinkmästarna. Vi har gjort, eller jag har inte gjort så mycket. Jag fyllde upp Sprite. Gjorde du faktiskt. Du gjorde resten. Gjort en, vad heter den, Lennart? Japp. Yep. Då kör vi smaktest här då. Får man ha skål eller? Ja, gud ja. Mm. Alltså det smakar piller. Mm. Fy vad gott. Nu är det söndag. Vi har kommit upp. Kolla vad jag har på mig. Tröja. Alltså den är så fin. Den är så fin. Och... nu så ska vi göra jul... vad heter det? Pepparkakshus! Kolla! Alltså det är mini pepparkakshus från Ikea. Alltså jag hade velat kunna köpa sådana här. Men Ikea är lite väl långt bort från mig. En timme. Men alltså det är små bebishus. Och sen så har vi baking glue. Dekorkit. Så ska vi dekorera de här små söta och liksom på julmusik. Och det är andra advent. Hur mysigt? Jag avslutade inte videon igår för att det var lite, alltså när jag skulle åka hem så var det lite strul med mitt flyg, så att jag blev en timme sen och sen skulle jag direkt till stallet och grejer innan jag kunde komma hem. Så att sen när jag väl var hemma så då var jag trött och sen gick jag och la mig basically. Jag har haft en jättemysig helg med Ophelia, vi har verkligen haft det jättebra. Och hon kommer även hem över jul och nyår, så då ses vi ju då också, så att det ska bli superkul. Men jag tänkte helt enkelt avsluta den här videon. Tyckte ni att den var rolig, ta supergärna och tryck tummen upp och kommentera. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!